Idag är det måndag den 24 april 2023. Jag åker bil. Vart åker jag? Jag åker till Stockholm. Jag ska gå på konsert. Häng med! Vi åker bil. Det är mycket trafik på vägarna. Vi åker genom tunnlar. En tunnel genom tunnlar. Nu är vi framme. Vi parkerar bilen i garaget. Jag betalar för parkeringen i en app. Det finns en parkeringsapp. Här är prislista. Man kan se hur mycket det kostar att parkera bilen här. Det är mycket folk som går på konserten. För att komma in måste man gå igenom säkerhetskontrollen. Så vi går igenom säkerhetskontrollen. Jag visar våra biljetter. Inga rökrutor. Arenan är helt rökfri. Utgång är hemgång. Man får inte röka här. Arenan är mycket stor. Vi kan titta på alla platser. Det är många platser här. Många tomma platser. Så människor kommer snart. Men det är några redan som sitter och väntar på sina platser. Vi kan titta på våra biljetter. Måndag den 24 april 2023 19:30 börjar konserten. Avicii Arena. Rad 32, plats 17. Sittplats 17. Här kan vi se priset. 925 kronor kostar biljetten. Det är en avgift också. 70 kronor avgift. Så, här är alltså platserna, våra platser. Rad 32, sittplats 16 och 17. Hyr en brick och ladda din telefon. Om batteriet är slut på din telefon kan du låna en brick och ladda din telefon. 25 kronor för 2 timmars laddning. Vi sitter och väntar på ett café inne på arenan. Vi sitter och väntar. Nu är det mer folk som sitter på sina platser. Så vi måste också gå och hitta våra platser. Vi går ner för trappan. Här är rad 30, 31, 32. Vi har rad 32. Här ska vi sitta. Plats 17 och plats 16. Det är våra platser. Folk fortsätter komma. Och vi sitter och väntar och lyssnar på musik. Han har öronproppar. Det är bra att ha på en konsert. Nu har konserten börjat och artisterna står på scenen. De sjunger
och spelar olika musikinstrument. Vem är det? Skriv i kommentarer. Han sjunger och spelar gitarr. Det är flera som spelar gitarr. Han spelar piano. Han spelar trummor. De sjunger. De dansar och sjunger. Han filmar konserten. Han har hörselkåpor på sina öron. Musiken spelar mycket högt. Så det är bra att ha hörselkåpor. Konserten är slut och alla går ut. De dansar. Vi åker hem. Nu är det jag som kör bil. Jag sitter i förarsätet. Vi åker hem. Nu är jag hemma. Klockan är 10:11 på kvällen. På natten. Nu ska jag gå hem och lägga mig. Jag är mycket trött. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Hej då!